Marcus Joglo på fötterna på Sundin. Adelstam sticker i djupled. Det gör också Ledjevård. Här kommer Ledjevård. Han är fri. Och Ledjevård skjuter i mål. Ja, fantastiskt bra spelat. Ser vi väldigt bra uppställning. Så löpningar bakifrån, löper in hela vägen. Det här är bra, just att han går raka vägen på mål. För jag tyckte först han ville ha någonstans att spela till. Utan fortsätt bara, hela vägen in mot mål. Det gör riktigt bra. Lägger upp den högt i bort.